Dag 9. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. Hur är du, jag och gammal. Gammal. År. År. Många. Många. Vilken. Vilken. Din ålder. Din ålder. Hur gammal är du? Hur gammal är du? Jag är 23 år och du, hur gammal är du? Jag är 23 år och du, hur gammal är du? Jag är 33 år. Jag är 33 år. Hur många år är du? Hur många år är du? Jag är 13 år. Jag är 13 år. Vilken är din ålder? Jag är 55 år. Vilken är din ålder? Jag är 55 år. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.